Och jag har fått den stora äran att inleda det här. Jag heter Kurt Lind och till vardags så jobbar jag som en vanlig byråkrat åt staten. Och när man jobbar där då får man inte säga alltid vad man tycker och tänker. Men då har jag den här min räddningsventil. Jag kan klä ut mig och gå ut på scenen några centimeter och då plötsligt är allting fritt fram. Och jag tänkte nu göra ett sånt här snabbt förvandlingsnummer från den byråkraten Kurt Lind, så ska jag bli en helt annan figur. Får jag bara 10 sekunder på mig? Ja, plötsligt så är jag plötsligt Tore. Tore från Lovvika. Ja. Tore med O. O som i Urban och Ummik och allt sånt här ni känner till. Urho och så vidare. Det är så att jag kommer från Lovvika nu och våran by Lovvika. Vi blev valda förra året till årets by. Och vi hade en egen tävling hemma i byn, men han skulle bli årets byfåne. Vi hade en omröstning på nätet. Det gick till på det viset att vi la ut ett laxnät framför butiken hemma i byn och så fick alla bybor lämna sin röst där. Och det blev så att jag vann. De här som räknade rösterna, de sa att jag fick 100% av rösterna. Men jag tror att det var något bluff i det hela, för det var bara 86 stycken som var uppe och röstade den dagen. Jag vann ganska överlägset. Jo, och Lovikkavanterna är kända för mycket. Och bland annat är de kända för att de gjorde sån här futural åt den här Eriksson, vad heter han, LM. Hans telefon. Jag måste säga att det var bara gammalt skåpmat att plocka fram. För redan för länge sedan när mobiltelefonerna kom, då räknade de ganska mycket. Då kom jag på att inte fan kan man bära på en sån där. Så jag gjorde en sån här liten väska själv också. Ni ser den här. Det är klart de vägde mycket mer på den tiden. Telefonen ser ut så här. Ni kände säkert igen mot helheten. Batteriet vägde 2 kilo. Och nu för tiden är det här batteriet så dåligt så jag kan bara ringa ett samtal innan jag måste ladda om. Ni känner säkert igen det där. Jo, och som ni säkert så märker så har jag satsat mycket på att klä på mig på överdelen. För jag tänkte prata om underdelen istället. För nu är det så att säga fritt fram. Jo, det var så här att jag gjorde en sån här, ett jobb åt Kvinnor kan-mässan. Jag skulle göra en utredning om den här myten. Myten om den här med potensförlängare. Ni vet den här penisförlängare, om det stämmer. Jag fick göra en utredning och de sa att ni får fritt fram under en månad. Jag tänkte tillit och så visste jag att skoterklubben hemma i byn hade en sån här årlig sån här, vad heter det, årsmöte. Så jag gick till deras basti, för de brukar prata basti för. Och så gick jag dit och så gjorde jag lite notering. Alla var ju nakna, alla pojkarna då. Och så tittade jag, någon hade 7 centimeter, någon hade 14 och någon hade 27. Det var ingen här. Det kan jag lugnt tala om det. Jo, och så gjorde jag lite noteringar och så gick jag ut först till alla i bastun och ut på parkeringen. För när de hade badat bastu ett tag och skulle, de hade tryckit några öl, då skulle de gå och köra runt byn med sina skotrar. På vägen såklart. No, då gjorde jag så att jag tittade vem som kom ut på skoten. Och det stämde att han var en fan på pricken nästan. För han som kom ut först, det var en sån här 8 cm pojke. Han satte sig på en Yamaha 1800 kubik eller vad det hette. Och drog iväg så att det bara blåste efter asfalten. Så det var nog rätt det. Sen kom ut han som hade 12 cm. Han kom ut och han satte sig på en sån där lite mindre maskin. Det var 1500 kubik. Och den som kom ut sist, det var den här stora killen. Han som var ordentligt utrustad. Han sätter sig på sin där larven, ni vet, som inte han har skidor heller. Och ni kan ju fundera vad han styrde med. Så hade jag en kompis där, han var inte alls med i tävlingen, han var inte ens med i bastun, men jag vet sen tidigare att han hade, ja jag måste säga till damerna, 30 cm. Och han hade ingen skoter, han åkte skidor, sa han. Han åkte inte vanligt, han åkte skating med någon anledning. Jo, nu gick det fram på lite. Jo, när jag hade levererat min rapport så det var väldigt bra, de tyckte bra om den. Så då fick jag jobb åt hälsorådet i Pajala. Jag skulle göra en annan utredning, jag måste läsa in en till, de skriver så konstigt. De stod så här att jag skulle utreda samband mellan storleken på händer och fötter relaterat till storleken på männens och kvinnornas fortplantningsorgan, som det hette på beställningen. Och det är ju så här att det finns en myt om det också, att för kvinnornas del att
ju mindre fötter de har, ju mindre dosa har de, så att säga. Och nu ser man att vissa kvinnor stoppar fötterna under hålet så lätt. Det går inte på gymnasiet. Jag har funderat varför många kvinnor har i skoaffären. De försöker hitta så stor småstorlek som möjligt på skor. Men nu vet jag det. Sen är det så för männen också att de funderas till att ju större händer de har, desto större säger de att det är. Jag vet inte vad pojkar tar bort händerna från. Du får jämma inte händerna. Jo, men jag tror att det där stämmer. För en sak innan jag avslutar det här. Kommer ni ihåg de här fotbollslegenderna, de här målvakterna? Det var en som hette Lev Yashin. Han var känd för att han hade jävla stora handskar när han stod i mål. Det var en annan målvakt också, Sepp Maier, likadant. Han stod i mål så stod han, man såg bara handskarna när han stod i mål. De två bra grabbarna, de hade en sak gemensamt. De släppte under hela sin karriär, släppte de aldrig in en boll mellan benen. Fortfarande är det här Texas, det här är Vittola och det här är Paska Jänken, just det. Tur att jag har Ingvar här som håller reda på. Jag har ändrat det på om det tydligen här. Vittola, Texas, ja! Paska Jänken, ja! Någonting, hon har fastnat med tungan i någonting här. Ja! Ja! Vilka är sulla? Ja! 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 Men där med det här! Korfe! En hylle! Vilka! En skepre! Dalle! Ja! En hylle! Vilka! Gehlen! Gehlen! Vilka helvete Gehlen? Ja, ja! Är du Gehlen? Ja, vi har mannen från Texas. Hur är läget för dig ikväll? Ja, det är tajt. Är det sant att allting i Texas är stort? Ja, jag skickar grej till. Nej, jo. Hallå, okej. Vad tycker du om dina kompisar, de här andra? Jag hatar dem. Fy fan. Du hatar dem? Jaha, vi har Texas här. Vi har Vittola. Varför kallas du för Vittola? Det är skönt. Vad sa du? Det är skönt. Jaha. Hur känner du den här före detta? Han som flyttade från Vittola, vad hette han? Mikael Niemi. Bodde du granne med han tidigare? Ja, men han flyttade. Han fick så mycket pengar så han flyttade till Texas. Vad säger du om det då? Skit. Då har vi Paska här. Paska Jänke. Ja, Paska. Ja. Vad heter det mer än Paska? Alvar Paska. Man ska ta alltid Paska på Alvar. Hörru, de här pojkarna de är inte alltid lika överens. Fjalla! Varför tycker du illa om de andra? Ai juhlatte tota kamii, ei tykkää kuule luista pojista, ne on vaikka semmosia fjanttia. Mä ette anna, että mie on oikea miehen näköinen. Aha. No, no mä oon sitten Texas. No hei, sulla on kirkon törmä täällä. Älä, te kuulka minua tähän. Hörry, Texas. Joo. Hyvä ääne me kääleken jo. Aa, hyvä vaan työ. Se saadaan parantumies. Joo. Joo, te enkä probleem. Du, jag såg att du spelade dragspel när vi kom. Hur länge har du spelat dragspel? Ja, sen jag spelade dragspel. Är det länge sen? Ja, det är 30 år sedan. Jaha, så du är i tredje generationen? Dragspel. Okej.
Vi fortsätter till Vittova här. Vad säger du Vittova? Vad tyckte du om publiken ikväll? Vad skönt. Har du inga andra kommentarer att det är skönt? Han är ibland där inte så. Hörru, en sista fråga till Paska här. Vad tänker du göra ikväll efter när du har blivit klar med det här? På jobbet. Vars jobbar du? Nå, reningsverket. Jag jobbar på reningsverket, inte som de här doftparfymsinkade typen. Jobbar du kväll, lördag kväll också, tredag kväll? Alltid jag bor där. Är det inte besvärligt att bo där? Det är roligt. Det är som mystig luft. Ja, vi tänkte att vi fortsätter med en låt som Texas har skrivit speciellt för den här kvällen. Ja, så var det. Så var det, tack. Oj, helvete, ja, som ni ser så är Texas bra på sig sitt instrument här. Och som han säger, allting är stort i Texas. Och vi hör om dragspelskonsten är stor i Texas. Tycker du man strax bäst konsten? Ja, så är det. Ja, en stor applåd för Texas. Ja, vi tänkte ha lite sport här i dagens föreställning. Och som ni vet så var Christer Ulfbåge här uppe. Eller han gjorde ett reportage om Pajala och tyckte att volleyboll att det var sporten nummer ett. Och visa upp en bok utan Mikael Levi. Men ah, fan, volleyboll, det är ju kärringsport, eller hur pojkar? Ja, det var det någon som höll med mig. Det är ju inte några kroppskontakter. Vi ska gå direkt in i landhockeyfinalen ikväll. Vi har finallagen här. Vi har från vänster Texas! Texas Rektors var det så. Och finallagen nummer två, det är Vittola Fussis. För att komma till finalen så var de tvungna att gå hårda matcher. Texas vet jag slog i centrum med 12-1 i semifinalen. Det var en rätt match. Bästa målskytt var Hasse Sladdan Nordsten. Han gjorde 15 mål. Nej, 12 mål gjorde han. I den andra matchen i semifinalen så var det lite jämnare. Det var sudden death mellan Vittola och Strandvägen. Efter i ställningen 6-5 så var det ingen spelare som var hel med, så vi avbröt matchen. Och därmed så var Vittola segrare. Okej grabbar, är ni klara med reglerna? Kom ihåg, inga skott ovanför punghöjd. Är det klart? Det kan bli värre det, men... Och inga klubbor som ska sticka ut här bak. Det är också regel nummer två. Och regel nummer tre, ni ska spela med fair play. Begriper ni vad det är? Ja. Det är klart. Okej, dags för ni. Vi har innan vi startar matchen så har vi har en dragspelare från USA som har ställt upp. Ja. Han har spelat många matcher i NHL som dragspelare, inte som spelare, men dragspelare. Okej grabbar, dags för första tekningen. Texas rättar till sin utrustning innan han börjar. Okej, nästa kommer där. Ja! Så här var inte meningen. Det ska vara fair play. Och kucken spelar spelet och sköt ner resten. Okej, en dragspelare är klar. Okej, vi gör ett nytt försök. Där har vi det i släpp! Där sa han det samma sak! Vittola! Han har en fanklubb med sig. Texas kan ni svara. Vad tycker du om matchen hittills? Yes! Det var ju en joke, att det är väldigt gott. Är du säker att du är från USA? No, it's all to come out to a big lotto winner. All right, vi försöker en tredje gång. Pojkar, jag varnar er. Sköter inte nu vid nedsläppet, då kommer jag byta ut båda tekarna. Eller hur?
Okej, okay, backa lite med. Backa lite med. Okej. Där fick du det. Nej, Aina. Aj, nej, nej, nej. Det här var ett så våldsamt spel. Vi ska se på det här i slow motion. Vi ska se vad som hände. Vi backar tillbaks bandet. Det lugnar ro. Vi gör om det här. Vi ska se vad som hände egentligen. De stod så här vid nedsläppet. Pucken kom sakta ner. Där släppte man den. Och vi ser vad som händer. Texas slänger klubban. Tar ett fast grepp. Och där såg ni. Ni såg. Allihopa såg vad som hände. Höger knäet. Trappade vittorna på det svagaste stället. Och, ja, vem vann? Var det? Texas! Texas, ja! Texas! En gång till! Texas! Ja. Texas! Det där ser ut som Sudden Death för min del, eller hur? Ja, det var matchen slut och då ska vi höra hur dagspelaren upplevde det här. Ja, Etcho, Bigelott och Nauk har tog till bara en stor fanskoppet. Hur kommer det sig att du hamnar här som spelare? Är du kvalificerad för det jobbet? Well, I've been a lot to coach you and there's two birds for four top skills. On the corner. Yes, I see. Can you take that in Swedish? Well, it's there, it's a big lot to count four tops force there in the corner. Ja, jag tror inte vi kommer där. Jag tror inte vi kommer någon längre än så här. Det är hans showtime alltså. Jo, det där bästa matchen du har sett i din karriär, vad var det? I don't know, I'm blind. Yes, you have seen the first blind accordion player in the Big Rogan tonight. Can we take you out? Yes. Ja då, gott folk. För den som har läst Mikka Vimis bok så har vi kommit fram till kapitel 12, om inte vi kommer ihåg fel. Hej, nu kommer Alvar Paska kommer in igen. Ursäkta. Jo! Ja. Vi ska ha ett specialintervju med Alvar som jobbar på vad jobbade du igen? Vad jag åt? Vad sen Nelja? Kuka syvässäsi olet? 5 metriä ensin saa olla siellä, ota syrkäs tyypin matkaa. Kyllä viikko mä olisin. Du jobbar också på reningsverk? Knaps. Är det bra det? Ja, det är jättefint jobb. Har ni någon förmån? Jag får skita gratis. Det är väl ingen nytt, det får vi andra också. Eller hur? Visst får ni skita gratis? Ja, det räcker, ja. Jo, alltså du jobbar på reningsverket då. Förklara hur det ser ut där, de här rören som kom. Ja, vi har här, vad heter nu veckans skörd. Det är från de alla olika distrikten. Vi har från Texas har vi här och vi har Vittula och pipelinen från Paskajäkta. Det har kommit också in i år. Först vill jag göra reklam. Ja, Anna Männen. Ja, vi har ett brandvin från Paskajäkta. Det heter Hilak. Är det bra? Se on kuule hyvä. Tästä on paska ja enkä reiningsverk AB. Kävi sikka rynteen kuin lyykki. Mä tää voitte vaan kai syyttää. Se on minun. Mä laas ottaa. Ota pikku paukkoja. No, ota vähän ennen. Se kankkaan sälle annas, se on heti kaikki. Mulle niinku reiningsverkissä sanotaan, hei! Voi bara vidare utvecklas. Det kommer alltså 3 rör till reningsverket. En från Paskajänke, en från Texas. Det har Ove bestämt. Jo. Helt ensam. Och sen kommer det en pipeline från Paskajänke, en från Vittula. Ja, eikö Paskajänke. Från Paskajänke. No, nu ska vi se. Satana sinäkka tuo Robert Redford. Mä vain sanon, tulee Texaselle. Mulla on... Mä katsoin, että mulla on tackling bottle. No niin. Tuota, veikkaan sööp. Ja. Ja,
härjä me vittuna. Täällä on ollut hetkulle härätä vaari paniik. Mä sen, että haluan minuuttiin fyffeks. Haista. Katso sä ei ole urkoke. Ja täällä on se trätti niin jo. Sen mä posiin. Mä jöntä mä teet täällä myöhä vähän niin Ottervinner utan. Ja jag vet det här Ottervinner jag eller har jag som vad heter det nu under kutten? Nej det är kallt ute. Ja, törnkon. Hade du något mer? Ja här. Det där ser ut som ett prov från rören. Aha, det här är chatrote bask. Kan det vara någonting? Ja, man kuule hyvä, kun se klimppaa niin vähän. Klimppa! Kävi sinkka ryntä tärrystä. Ja hän sattu Saara Iikkamaan, me tos käyttää meera flummaa. Hyvä. Ei ole logiikassa tuossa. Meillä on komposteeri. Sitten Aavi Frodin. Vittula, ne tyyppis vittula tänään. Ja minä en katso, minä en kerran konsista se. Tuolla Raineri oi silmaa. Älä ota. Tuo on uusi testani siellä. Oot hystu. No ei voo kaadi, niin silmä käy silmä. Silmä, tässä on futti. Tästä on sitä, niin silmä täytyy tehdä höyrät. Kalle! Inga Krukben! Tämä me återvinna, jag fryser nede och säljer sen för de som inte har problem. Stopp, har du sett det? Ja, jag har det. Om man rullar den längst ut och står det så där, längst ut så står det. Kalle, vi arvasit. Ja, sen har vi från Texas här, det är fint toalettpapper. Dessa är... Dessa är... Vad var det? Det här var en gammal man det här. Han har druckit hembränt hela sitt liv. Det var alltså en typisk Texas-bok om man säger. Sen har jag ibland sådana här, jag har större grejer som jag heter. Här hittade jag, det var en intressant grej. Det här måste vara någon fritidsdykare som var dök i toalettstolen så kom någon och spolade. Men jag vet inte om jag är här igen. Hej och bojes. Dykarutrustningen är hört från Cypern. Från Cypern? Ja. Sen har jag hört allt av värre grejer här. Jag har sån här större som de har på Pajala kommun. Vi hittar här att Ove sa att om du hittar en gammal hockeyhjälm som får spola ner lite köper jag. Jag fattar inte hur det gick till. Den här hittar jag också. Sen har jag hittat... Det kommer från pipeline i Vittu. Ja, men det här var ju allvarligt. Hur pappa den här med det här? Ja, där måste vi nog fråga dem när det är runt. Ja, våran vän Alvar Paska från Reningsverket, han har gjort stora fynd. Ska man alltid ta på Alvar? Ja, alltid på Alvar, jo. Och ta sommar då, vaikka lovinkaan. Ja, det är en överraskningsman det här. Vad är det fler? Har du någon med? När det är en sån här pubkväll så fattar jag att det är någon som har bjudit på en prick. Ett, två, tre. Ego, tre.